Hej på er och välkomna till en haul-video. Det har inte jag gjort på väldigt länge, jag är så taggad. För att det är så att jag får så otroligt mycket frågor nu på mina sociala medier. Så här, vart har du köpt det här? Vart kan jag hitta färgglada roliga kläder och accessoarer? Kan du tipsa om sidor? Så då tänkte jag att det här är ett perfekt tillfälle. För att jag har inte mycket vettiga saker för mig att göra. Så då tänkte jag, då kan jag ge er lite tips. Vill bara nämna att ljuset idag är väldigt alltså skiftande. Ena stunden är det sol, ena stunden är det typ grått ute, vilket det är just nu. Men jag har en lampa och jag hoppas att det funkar ändå. Men det kan vara så att ljuset skiftar i den här videon. Jag ber om ursäkt om det. Men då har jag redan förvarnat er. Men jag tycker vi kan börja med en svensk sida som jag har beställt några saker från. Och det är Chiquelle. Jag har inte handlat på Chiquelle på skitlänge innan det här, för att jag vet inte, det har inte riktigt varit min stil riktigt så här, och inte riktigt någonting som har passat mig så. Kanske att man köpt så här någon sak här och där typ. Men nu har de verkligen steppat upp sitt game och de har jättemycket fina färgglada kläder, vilket är så kul. Så då har jag klickat hem den här, vilket är en stickad linnetopp. Som ni ser här så är materialet så här. Superduperfin. På en Instagram-bild så hade jag den här under en blus, min vita blus från mitt andra dropp med Naked, vilket blev en sån himla fin kombo. Man kan även bara ha den här för sig med typ ett par ljusa utsvängda jeans. Nu när det blir varmare ute. Ja, skitnice den. Och jag tyckte om den så mycket att jag köpte den i den här mintblågröna färgen. Och den här är V-ringad. Den är jättefin, de har nog kanske lila också tror jag i den andra versionen. Även på Chiquelle så hittade jag den här tie-dye toppen. Det är den här, så som ni ser den är lavendelila med tie-dye. Så fin. Den är lite kortare ärmarna så att den går typ, alltså om typ så som jag har min tröja nu. Och sen så har den knappar. Ja, den är ju verkligen så fin. Till ett par ljusblå jeans. Jag älskar ljusblå utsvängda jeans just nu. Så Chiquelle är verkligen att rekommendera. Och jag har verkligen fått upp ett öga för junkyard.se och hittat jättefina grejer där på det senaste. Vilket är så kul. Jag har handlat där lite till från genom åren och sådär. Alltså generellt så har jag köpt skor därifrån. Men jag har hittat lite kläder nu då. Så, vi kan börja med den här t-shirten. Den är från Guess, är den från Guess? Guesseco, oh, jag vet inte, 17. Den ser ut så här, den är ljuslila, jag tyckte den var fin och det var kul med det röda. Och jag vet att jag har en väska på ingång som är alltså så här checkered röd, vilket har varit så fint till den här tröjan. Alfons håller på att leka här i bakgrunden, jag ber om ursäkt för det. Kan även påpeka att jag har en väldigt dålig hårdag. Jag håller på att testa ut lite olika shampoon och just nu håller jag på att testa ett shampoo, det är på Björn Axén, deras volymshampoo. Alltså det har verkligen inte varit en hit alltså. Håret blir så lent och så platt när det ska göra det tvärtom. Jag vill liksom att det ska vara volymiskt och textur. Jag ger det en chans, för jag tror att det är cruelty free. Men ja, det lär inte fortsätta att användas efter jag har gått igenom den här flaskan. Men i alla fall, ett linne hittade jag också på Junkyard. Detta är från Santa Cruz. Den är liksom ljus mintgrön. Och det står i en klarblå text här. Santa Cruz Skateboards. Så jag gillar verkligen hur den sitter. För att den är rak här. Lite högre i kragen. Nej, inte kragen, men i här. Ni förstår. Jättefin i alla fall. Den här tröjan fick jag så mycket frågor om. Vart den var ifrån sen jag hade den på en Instagram-bild. Och det är den här tröjan, den är liksom beige och sen ser det lila, vitt och grönt på. Och det står Multiverse här. Supersnygg, ser ut så här och den är lite högre i kragen. Den går liksom högt upp. Och den här är från Junkyards egna märke tror jag, för det står bara Junkyard. Den finns i andra varianter så att jag klickar hem den här också. Vilket är bara lila och sen så är det vita och svarta ränder och så står det Multiverse i gult. Superfin, eller hur? Alltså jag verkligen gillar ju så här tanken av att typ en sen sommar ha en sån här tröja och bara så här dra upp den lite i midjan och sen så ha typ en kjol. Typ så här någon färgglad rolig kjol liksom. Även på Junkyard så hittade jag den här fleecetröjan som jag också fått skitmycket frågor om. Och den här är också så taggad på att ha i sommar, bara slänga på sig en sensommar.
kväll. När man typ, jag var ute med båten, började bli lite kyligt. Alltså, så mysigt. Jag längtar verkligen tills att Karls familj ska ta ner båten nu till hamnen. Men i alla fall, det är den här fleecetröjan. Den hade jag också på en Instagram-bild. Vi var och cyklade. Alltså jag har fått sånt intresse av att cykla. Men alltså jag tycker att det är verkligen det mysigaste någonsin. Att cykla runt för att man tar sig fram snabbt. Och vi håller på att ge och catcha samtidigt som att vi cyklar. Men i alla fall, den här var perfekt då. Och bara ha istället för en jacka liksom. Den här är också från Junkyards egna märke tror jag. För det står bara Junkyard här. Men det står Urban Tears for Forest Fears. Och så är det lila, grön och gult. Så fin, somrig tröja. Okej, jag tänker att vi ska gå över till strumpor. För att alltså jag har fått ett intresse för strumpor. Om man har typ en klänning, en kjol med ett par sneakers. Släng på ett par roliga strumpor liksom. Och jag tänker så här, ju mer färger desto bättre. Alltså jag tänker inte på så här att har jag rosa måste jag rosa strumpor. Utan jag bara kör något roligt liksom. För jag har ett par skor som jag får jättemycket frågor om. Som jag också kommer prata om i den här videon. Och de har ju massa färg på sig. Så då spelar det liksom ingen roll vilken färg på strumpa jag tar. Men jag ska tipsa er om Monki. Alltså jag har nog aldrig handlat på Monki förrän nu. Men nu har jag hittat så mycket fina grejer där. Speciellt på accessoarer, där är de riktigt bra. Så att strumpor har jag hittat massa kul. Så jag köpte ett så här pack med flera olika färgglada strumpor. Och här har vi ett par typ rosa. Alltså det är typ ansikten här nere, men de syns ju liksom inte när man har en sko. Utan då är det bara det här som syns. I det setet var det också den här gröna, gula. Jag tror det var svart också, men den visar ju inte för den är inte lika rolig. Sen så har de sådana här roliga strumpor som är genomskinliga och sen så har de ett motiv på. Så här har vi en strumpa med sådana här blommor på. Alltså så fint! Jag typ dör på riktigt. Jag hittade även de här som jag ska visa er. Uff! Alltså jag dör. Kolla, det är såhär hjärtan på med massa olika färger och så är det lila här uppe, alltså. Ni förstår ju, alltså hur kan man inte tycka om det här? Alltså det är så gulligt, alltså jag älskar. Så Monki är skitbra, jag kommer komma tillbaka till dem strax och visa någonting. Okej, nästa. H&M. Samma där, alltså jag hamnar typ aldrig på H&M. För att jag vet inte, jag har inte tyckt att de har snygga kläder. Men man kan hitta någon god bit lite här och där. Så jag hittade den här skitsnygga t-shirten. Det är Ramones på. Med ett ljuslila lavendet tryck. Och så är själva t-shirten grön. Så snygg, verkligen. Alfons, vill också säga hej? Vill du visa ditt bautahopp från härom natten eller? Alltså grejen att jag måste stanna uppe skitsent och typ kasta mus med honom. För att han vill leka liksom. Så sitter jag där klockan 12:30 och bara kastar mus med honom liksom. Och vid ett tillfälle härom dagen så gjorde han ett bautahopp. Kolla på det här. Är du en buse? Är du en buse? Ja, så att nu har han fått lite tv-tid, måste jag säga. Next up. Nelly.com. Älskar Nelly.com. Jag har samarbetat med dem skit länge. Det här är inget samarbete, men jag gjorde ett samarbete med dem nu häromdagen på Instastory. Och då klickade jag hem lite olika sommarfavoriter och jag hittade jättefina grejer. Så exempelvis den här stickade tröjan. Alltså den är så fruktansvärt fin. Verkligen den perfekta rosa färgen. Och på Nelly kan man verkligen hitta så här riktiga godbitar också. Och jag hittade även så här linnen. Som var helt magiska. Nu ska jag bara försöka trassla upp det här. För att det är en liten avancerad bak så att säga. Så det här är helt omöjligt att visa. Men det är ett så här silkesaktigt linne som så här faller lite fram så som ni ser här när man har på sig. Och sen så här bak så är det en massa olika så här trådar vilket är en jättefin detalj. Och det är verkligen en så här superduperfin turkosblå färg. Och jag klickar även hem den i den här gröna färgen. Jag har ingen sån här färg i min garderob, men jag tror att jag kan matcha ihop något kul med den här. Och det är också samma då modell med att det är lite trådar och så där bak. Då ser man att det är korsat lite hit och dit. Nu ska jag ta och visa er ett par skor. Och de här får jag så otroligt mycket frågor om. Och det är mina Nikes Air Force. Ser ut så här. Med gult, rosa, blå, mörkblå. Ja, ni ser ju. De är ju liksom de mest färgglada
skorna någonsin. Och man blir så glad av att se dem och ha dem på sig. De här hittade jag på jdsports.se, vilket är typ en sneakers sida. Men problemet med de här, det är att jag tror att de är liksom en utgående färg. När jag köpte dem så var det bara någon storlek kvar. Och då tog jag såhär 38,5, vilket var lite stort. Och då tänkte jag så här: ska jag skicka tillbaka dem och köpa en mindre storlek? Men då hittade jag ingen mindre storlek någonstans. Som sagt, kan vara skitsvåra att hitta. Jag som sagt köpte någon av de sista storlekarna. Men till er som undrar vad de heter, så heter de Nike Air Force One Shadow. Alltså så tror jag så Light Smoke Grey / Barely Volt. Ja, sök på Nike Air Force One Shadow i alla fall. Så hoppas vi att ni kan hitta dem. Nu går vi över till... Vad är det, Alfons? Ha? Vad säger du? Din gnällspik. Vi kommer tillbaka till Monki. För jag nämnde ju att de har jättemycket bra accessoarer. Och då har jag hittat lite roliga örhängen och armband där. Så, de här örhängena hade jag på en Instagram-bild nyligen. Och jag älskar de här. Det är ett par hoops i liksom blått. Med liksom pärlor. Alltså de är super fina. Så här ser de ut. Jag köpte även dem i den här... rosa färgen, alltså hur färgglatt. För att vad kul jag hade dem till den här tröjan. Så det är som sagt alltså pärlor inglindat på dem. Och även så hade de ett set med flera armband. Och dels så var det här armbandet som är en guldkedja. Och så är det liksom en pärlad rosa blomma på. Så fin. I det setet var det också det här armbandet som jag också har visat på min Instagram. Ni ser, det är blått med vita blommor. Också pärlat. Och här är ett grönt pärlat. Kan även säga att mina ringar är från Sandy Details. Så många har skitnice smycken och så. Nu kan vi gå över till den sista sidan. Och det är en ny sida som jag hittade för inte så länge sedan. Och den heter Adika. Som har skitmycket nice kläder. Jag klickar hem några plagg. Den här tröjan har ni sett på min Instagram. Vilket är liksom en hoodie med dragkedja som är så här kroppad. Den är lite så här vintage 90s tycker jag. Och när jag hade den på en Instagram bild så hade jag ett par utsvängda mörkblå jeans till. Dock så är frakten hög från Adika just för att det är från utlandet. Jag hittade även den här stickare. Den har inte fått möjlighet att använda än. Men perfekt nu liksom när man inte behöver ha en jacka på sig. Det är den här. Alltså den är så fruktansvärt snygg. Så att den är liksom skitmjuk. Men den är tung. Det är liksom mycket material. Men det är liksom de fetaste eldflammorna liksom i turkos och mörkare blå. Liksom klarblå. Och så går du över till svart. Jag köpte även de här rosa lackbyxorna därifrån. De har inte heller fått möjlighet att använda än. Men det ska göras givetvis. De är svincoola. Alltså med såna här byxor. Eller jag vet inte om det är lack faktiskt. Det känns mer som typ foam, eller vad man ska säga. Men alltså med sådana här lackbyxor, då gillar inte jag att visa rumpan. Jag tycker, nej, jag gillar inte det i alla fall. Så att då brukar jag ha en längre tröja över. Ja, just det, jag måste ju visa från Adika också. Alltså de snyggaste hoodiesarna med en färgglad fjäril på. De är också från Adika, jag köpte i båda färgerna. Skitsnygga. Dock den svarta, den verkligen suger åt sig päls och sånt där. Så att den blir liksom... vit. Så den får man rulla av liksom. Alltså min vision är liksom den här med de här byxorna. Alltså, oh, så bra. Adika har också nice accessoarer. Lite halsband och bälten och såna här saker. Så att jag har några halsband därifrån. Och så har jag det här bältet som jag tänkte visa. Det ser ut så här. Det är liksom zebra. Skitsnyggt och bara, om man har en simpel outfit så kan man bara ha det här med ett par jeans typ och en vit snygg topp. Liksom eller t-shirt. Jag har även en zebraväska, vilket blir skitsnyggt i de här. Okej, till den sista saken. För att i min förra video så pratade jag om märkesväskor som jag har. Och jag köper ju bara märkesväskor begagnat. För som jag pratade om i den videon, ni kan kolla på den för att veta exakt vad jag sa. För det var en Q&A. Då är det så att jag har fått ett intresse för märkesväskor, men jag tänker inte lägga mycket pengar på det. Så därför köper jag bara begagnade märkesväskor. Och då har jag fått frågan om så här, okej, men vad köper du någonstans? Och grejen det har väldigt mycket att göra beroende på vilken väska det är jag är ute efter. Så har jag en modell på väska som jag vill ha, då googlar jag bara på den. Vi säger Chanel, bla bla bla, modell alltså.
vintage. Och sen så kommer det upp massa sådana olika sidor. Men man måste verkligen se till att det är legit också. Så att man inte blir scammad. Så eftersom att det här är en färgglad haul så kan jag visa min nyaste väska. Som är färgglad. Och det är min sån här travel väska som jag köpte från, alltså det är Chanel. Och det är då den här, nej. Här, jag har inte visat den här på nära håll. Utan ni har bara sett den på någon Instagram bild. Jag vet inte exakta modellen. Men detta är en sån här travel tote. Från deras, jag tror det heter typ Travel Line eller någonting. Den här är liksom nästan 20 år gammal. Den är från 2002. Ni ser ju, det är lite svårt nu med lampan, men ni ser ju mönstret eller så här. Den är skitfin. De har andra typer av väskor också i den här serien, inte bara så här travel väskor. Men det var det jag var ute efter. Jag hade liksom ingen bra övernattningsväska. Och den här blir också nice typ på sommaren om man ska till stranden. Man kan slänga i en handduk, bikini, mat och dryck och sådär. För att den rymmer skitmycket. Den har några fläckar på insidan, men det får man vara medveten om när man köper begagnat. Då är det liksom inte nytt. Den här är det som sagt 20 år gammal och den har ju blivit använd. Men nu till vart jag hittade den här. Jag hittade den på eBay. Och många är rädda för att köpa på eBay, men det gäller att kolla vad det är för säljare, vad den har för betyg och så vidare. Och jag har aldrig haft problem med att köpa på eBay. Min begagnade Fendi-väska hittade jag också på eBay. Och som jag nämnde i förra videon, det finns en sida som heter The Vintage Bar, så heter den. Och de tar väldigt mycket överpris. Alltså, deras väskor är ju begagnade, men de tar ju nypris för väskorna. Så när jag kollade på en Fendi-väska så gick jag till deras sida. Och då låg ju de väskorna på 8000 minst. Men jag hittade den för typ en tredjedel, en fjärdedel av det priset. Så det gäller att leta och inte gå på det första bästa. För man kan hitta ett sånt mycket bättre pris. Alltså Vintage Bar, de tänker ju liksom taktiskt. För att de har ju blivit en stor sida. Och då tar de mer för grejerna för att folk kommer köpa dem liksom. Men letar man så hittar man mycket bättre priser helt enkelt. Så det var allt jag hade att visa för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Och vill ni att jag ska göra fler sådana här videos framöver när jag har samlat ihop lite mer grejer som jag har köpt, let me know, för jag tycker att det är kul. Och jag har ju liksom så här hittat många sidor som inte många vet om. Och då är det kul om jag kan dela med mig av det till er. Kom ihåg att jag alltid försöker tagga på Instagram vart mina plagg är ifrån. Så innan ni frågar på Instagram, kolla först om det är taggat i bilden. För jag försöker verkligen göra det. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Och kom ihåg att var inte rädda att klä er i det ni tycker är snyggt. Ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!